Oj. Så kan det gå. Så kan det gå när det är live-tv. Vad ska vi chansa? Vad var det som hände? Ja, jag tror Dennis har svaret på vad som hände. Jag tror att det var ljudet från Stora Dans. Jag var precis och såg en kille som lät exakt så där. Och det var absolut inte Millencolin. Okej, man vet ju aldrig. Nej, kanske började något nytt. Men det verkade inte synka särskilt bra med. Nej, jag tror inte det heller. Vi går så fort vi... Här kommer de i alla fall. Första Hultsfred för. Det första Hultsfred alltså. Det här är hur kul som helst. Mattias, hur många år har du varit här på Hultsfred? Två. Mattias, hur många år har du varit här på Hultsfred? Jag har varit på Hultsfred 12 år i rad. 12 gånger i rad! 12! Det är inte klokt. Det är bevisat på att vi är rutinerade proffs på det här. Mattias, vi kör inte med skate. Tom, tycker jag. Ja, nej. Det kan vi inte göra. Ja, jag vet. Okej, den här låten går så här. Den börjar vi vara nya skiva med. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Yeah.
Spela på den här festivalen. Ja, det är det. Ja, men hur många sång och sång? Jag var bandlyst också, jag talade. Vad sa du? Jag var bandlyst innan första spelet. Ja, ah, okej, okay, jag vet. Men jag är tillbaks. Nikola fick inte komma hit, kommer tillbaks. Men hur många sång och sång? 95 här på Hultsfred. Några stycken. Hur många sång och sång? 97 här på Hultsfred. Hur många sång och 2000 här på Hultsfred. Väldigt klara så mycket folk kollar på oss idag. Riktigt roligt. Vi har skrivit några rock'n'roll-låtar på senaste plattan. Här är en av dem. Den här låten heter Montego. Den går ut till Örebro. Inside of
Nej, jag ska inte stämma för alla andra gör det, men... Okej, men jag hoppas att ni har roligt. Har ni kul allihopa? Ja. Är det kul med folk här? Är det mycket folk från Örebro här? Ja, det är mycket folk här. Bra. Vad säger Erik? Ja, men så här är det. Vi spelar en rock'n'roll-låt nu, men... Men. Ja, men Erik, vi måste köra lite klassisk skatepunk här. Ja, exakt. Lite punk. Jag tror ni vill höra lite punk. Det är det vi håller på med. Exakt. Ni vet, fuktigheten i luften stämmer ut våra lilla små instrument lite, men... Vad säger ni om den här låten? Den går så här. Material Boy. On the royal, I think my the fashion to the gold turns to blue. I'm a real big guy, now he's a fabulous royal. Now I'm the this time is where I'm from today. I'm shopping, I'm at the fair, but all this kid is stopped by white spot.
också. Men det klarar ni av, eller hur? Ja, det är inga problem alls. Vet ni vad, den här låten vi ska spela just nu, den passar lite in här, för jag vet inte riktigt. Om en liten stund kan det nog bli en duck pond här ute. Och det är exakt vad den här låten heter. Helt otroligt. Where you draw the line, but at least I am.
Tillbaka till regnet, ja, Mr. Clean. Alla ni blir Mr. Clean efter det här regnet, eller hur? Det var in i tältet, hur rena som helst. Det är perfekt. Men ni är kungar som stannar kvar. Ja, visst. Det är bra. Fight that rain, fight it. De kämpa mot regnet, det kan vi säga. Kämpa mot regnet. Jag tror nästan det var den största revolutionen här på Hultsfred i år, känns det nästan som. Jag vet inte riktigt, men. Hur som helst. Ska vi dra en ny låt, vad säger du? En ny låt, Nikola. Vi kör en ny kärlekslåt som vi till en annan som... Vad säger du? Gillar att stå här. Ingen aning. Alltså, en ny... för att den regnar och saker. Exakt. Woo! Thank you.
Allt går riktigt jävla bra. Tack så mycket. Jajamensan. Erik, det är VM nu, vet du. Ja, jag hörde det. Hur går det? Jag vet inte, jag... Sverige gick vidare. Men det är Olsson. Vi förlorade OS. Är inte din far här idag? Din far, Hans. Min far Hans är här idag. Ja, är han där? Ja, absolut. Då kör vi den låten för han. Ja. Vi kör den här låten till min pappa Hans i publiken idag. Som handlar om OS alltså. Han älskar både VM och OS. Och låten går så här. Jag ska tillägna den här låten till min pappa. Den går så här. Couldn't see how the long we wind the fade.
I'm not afraid to die.
Tusen tack, tack så mycket. Ja, vi har lite tid till så vi tänker köra några till här. Ja, väl. Är något speciellt som någon kanske vill höra? Ja, visst. Jag tänkte ha en gitarr jag också. Erik tänkte dansa. Men, Erik, ska du bara sjunga på den låten? Nu sjunger på nästa låt. All right. Det var ju trevligt, Mattias. Har det slutat regna också, kanske? Nej, det har inte. Fan, vad piss. Okej, vilken låt vill ni höra, sa ni? Ja, så. Vi börjar spela musik tillsammans med. Vilka band snackar vi om? Du vet, alla gamla godingar. Vi växte upp med. Astakask. Du vet, alla. Strebers, Astakask. Superdong, vad som helst. Alla bra. Det där är svensk punkrock. Men vi tänkte köra en låt med ett band från USA som influerade oss och bildade detta band 92 för 10 år sedan. Men vi borde köra en svensk låt. Ja, men jag vet inte. Vi kör den. Men kan du kolla på det? Jag kan sjunga på bryggan. Vi delar upp det. Jag sjunger på bryggan. Okej, bandet Operation Ivy, låten heter Knowledge. Det går så här. 1, 2, 3, 4! Why don't things get tougher when you get you? Why don't fire?